Hola, Felicia Persson här. Välkomna tillbaka till Kling! En ny video. Det är strax midsommar. Det tvärregnar ute i Stockholm. Men fan vad mysigt det är. Jag kommer nu att bli hämtad av Emily och hennes kompis. För jag ska hjälpa dem att handla inför midsommar. Sen tänkte jag passa på när jag ändå är med dem och se vad jag hittar. Men vi börjar med att kasta på oss lite kläder och det. Jag hoppas att jag får till den här jävla videon med den här kameran, för att mina batterier är slut. Jag är liksom helt oplanerad. Jag har med mig väskor och grejer, för att det ligger massa på oss i den väskan. För att vi ska till Costco. Och där kan man inte, man får liksom inte påsar, utan de packar dem allting i typ kartonger. Men gud, det regnar. Men helvete, det är också jag från Treskull. Det regnar i Stockholm. Det tvärregnar ute i Stockholm. Hello. Yes. Men alltså, jag har liksom ont i mitt ben, jag är gammal. Okej, nu ska jag dubbelkolla så har alla kort. Den är med. Åh, kan vi ska gå börja med just sju medan vi ändå är här. Jag har sett att de har så här striped pants. Ni vet, linnebyxor med stripes. Ordelari! Nej, men vi åkte rulltrappa upp och ner, för det var ju verkligen jättestängt. Så nu vill de gå in på lager 157. Fin klänning. Den här är lite fin. Jag vet inte alls vad vi tycker om den här. Helvete! Okej, klänningen var toppen. Sen hittade jag två kjolar slash som man kan använda som tubtoppsklänningar. Helt otroligt. Så köpte jag strumpor, för att de får man inte behålla där. Men är som ensam om sina vita strumpor. Sen sitter den här strandväskan, den blir jättestor. Det är ju toppen, för att jag har alltid med mig. Alltså varje gång jag åker till stranden, jag har med mig hela hemmet. Nu ska vi in på rusta. Ja, tanken är väl om midsommargris här då. Det är främst de som kikar efter det, för jag tror att jag har det mesta. Oj, nej, det här är Jatsy. Jaha, men det stod. Det är Garden Jatsy. Det står. Ja, men kubbet är under kanske. Oj, varför var den här typ? Nej, kanske inte. Det är som en karamell. Den var kanske inte alls så fin. Jag tar tillbaka. Jag tar tillbaka allt. Här inne är det fan riser rakt igenom. Jag tror, vet inte om det var någon som skulle ha något. Vad högt det var. För gamla minnes skull så var det 2 för 75 på de här. De köpte vi alltid när vi var små. Tjingeling! Nu ska vi ge ett nytt försök på Jysk. Jag har hittat en jättekonstig grill. Det är en grill gjord i trä. Ready in 5 minutes. Very convenient. Jag går och letar efter en kylväskan. Jag har fått en kylväska av Lidl som de har köpt. Men de har tryckt sin logga på den, så vi ska hitta den. Den kommer nämligen från Jysk. Så vi ska se om vi kan hitta den här, för så vi vill ha den. Den här gången bra. Titta vad jag hittade då. Jag låg liksom längst bak, längst in. Nu, alltså aningen, bästa jävla aningen. Nu ska vi in på Lidollar, du är store. Sen ska jag in på Jula, The Daddy Store. Men det är för att jag vill hitta en sån där, för de har inte biltema här va? Nej, det har de inte. Din väska ser ut som en liten blöja. När du inte har annat i sig. Och du har lappen kvar på den, vad det kostar. Hur mycket midsommar vill ni ha för här? Har ni liksom Sverigemuggar? Alltså typ såna här. Men de där ryms ju absolut ingenting. Det där är ju jobbigt att dricka. Vad är det här? Jaha. För sen har ni ju... De här är ju fina på midsommar. Tycker ni inte? Absolut inte jag som ska fira mer, men de här är superfina. Men hur såg servetterna? Mm, 20 spänn för... Hur många behöver ni? 10. Vi är... Här, de finns små också. De kostar bara 10. Försöker jag hjälpa till lite. Det är ändå kul för mig. Det finns skålar också. Är det djupa? 10. Vi ska ju ha marängsviss, sa jag precis. Har du ätit marängsviss på tallrik någon gång? Det går jättebra. Gud vad... Jag du behöver 2 sådana. Fan, missade jag att det var halva priset på träningsgrejer. Jag ville ju komma hit och köpa såna här och ha hemma. Det var ju tråkigt. Oh my god, Emily, party planning. Ja. Det behöver inte vara på det här bordet. Oh my god. Det var billigt också, 220 spänn. Vart är den då? Där. Du en eller 2? Eller ska vi ta 3? Det är bara faktiskt alltså så. Kan du testa den här? Då ska man kunna sätta sig. Hur funkar den då? Den är inte fixad. Ja, hur skönt? Jävlar, är det sant? Ha den på stranden, vad kostar den? Men då för... filmar ju då. Jag filmar det där, toppen för dig. Det här var jättesmidigt. Ja, men alltså typ... Den aktiveras när man sätter sig på den. Oj. Ja, ah, nej, men den där ska jag tänka på. Det där kändes ju toppen. Vi har ju börjat campa. Så att, eller ja, jag har campat en gång. Om ni kanske inte ska sätta videon här, men ni ska få se det. För det behövs lite grejer. Är det lite... Nej, jag vet. Vad är det? Vad man den till? Drinkhållare för sandstrand. Gud. Nu, överkurs. 3 sekunder upp och spar. Gud, de har så mycket bra grejer för... Oj. Torrsäck. Det har jag hemma. Men gud, det är en ryggsäck.
Jag vill hitta en sån här, fast lite bättre. För jag vill kunna ha, ni vet i USA, det är de såhär små snackslådor som man packar med sig. Men jag behöver mer. Sån här tror jag att jag har faktiskt. Här har det shoppats på. Nu ska vi se om vi hittar någon hynt. Något sånt här. Jag gillar att jag helt investigerade er midsommar. Mitt är redan klart. Men gud, de har ju typ inte fått in någon pynt. Nej, alltså det här är midsommar för dem. Det är jättekonstigt, de brukar alltid ha jättemycket. Men alltså ÖB då. Här finns det lite gilanger med... Ja, det är ju gulligt. Ja. Nu är vi bland snacks. Jag tror, det gick inte jättebra här inne va? Nu ska jag springa in själv på Jula och se om jag kan hitta den jäkla pumpen. Det här är ju verkligen inte min butik. Jag känner mig malplacerad. Typ en massa papper överallt. A few moments later. Det blev till att fråga, jag sa det, jag hittar inte här, ni måste hjälpa mig. Så nu ska jag till F. Jag har hittat F och jag tror att F står för fritid. Kan det vara en sån? Nej, men det är med batteri. Jag vill ha så man kan ladda upp den. Jag går upp, jag gör så att jag tror inte att de har det här. Nej, men nu är jag väl lite på ÖB då. Nu hoppas vi på mer lycka till dem att de hittar det pyntet de ska ha. Ja. Här har man dock såna här saker. Ballonger. Festflaggor. Ballonger. Kolla, 20 kronor blandning. Det var det de hade, tror jag. Här har ni uppläggningsfat. Nu har den storleken. Det var samma storlek, toppen. Tar man bara en sån. Jo, men där har ni. Och sen så har ni den här sizen också. Varför tar man... Det här kostar lika mycket. Här får vi ju bara två stycken. Okej, okay, ja, vi tar fram... Oj! Nej! Jag glömde kolla badring på Dollarstore. Fuck! Ja, vad ledsen jag blir. Här! Hur stor är den? Men jag vet inte hur stor den är. Ja, vi kommer hela vägen till mat och snacks. Verkar inte vara, alltså jag fattar inte, det är verkligen midsommar om några dagar typ. Det har liksom inte kommit fram någonting. Alltså de, verkligen ingenting. Och snacks är snacks. Underbara Costco då. Costco. Men det är ju en jävligt rolig butik. Anledningen till att vi är här idag, det är för att kolla all deras mat. De ska vara typ 20 pers nästan tror jag. De har en stor pack av allting här, vilket är jättebra. Så vi börjar med att ta oss längst bort. Nej men gud, då har de campinggrejer här. Emily, kolla. Alltså hade jag haft en trädgård, Emily, alltså skoja inte. Alla videos jag skulle kunna göra om jag hade en trädgård. Allt sånt här kul de har. Alltså jag hade köpt den där till mig själv. Alltså jag skojar inte, jag hade lekt men den. Om någon alla dagar i veckan. Var det en som kostar 4 000? Nej, men du, 800. Det är värt. 800? Oj, kolla den där. Stolskydd och grejer. Jag kommer ju aldrig någonsin behöva lämna vattnet om jag skaffar den här. Oj, vad trevligt. Men jag vill. Eller? Nej. Mango. Men alltså det är så här, är det, jag vet inte om jag tycker att det här är inte ett bra pris. Oh, bladspenat. Vi ska dock åka snart, så det är 3 dagar hemma, det är inte värt det. Vilken lång gurka. Den längsta jag sett. Den minsta jag sett. Oj, vad varmt det skönt att bli här ute då. Hallå, är det bara jag? Men jag börjar bli lite hungrig. Klockan är snart 1. Här har ni köttfärs. Älskar ni ute. Nej, gud, tack så jättemycket. Tack. Om du ser den här, tack så jättemycket. Han har precis tagit på kameran. Jag tänkte köpa hem den här. Antingen ska jag ta med mig till midsommar. Alternativt ska jag bara frysa in hemma, så har jag den under sommaren. Hela den här förpackningen med 1,5 kilo kostar bara 170 spänn. Som så. Alltså jag blir alltid lika osäker, ska jag köpa eller inte? För att även fast det liksom är så här stora förpackningar, så blir det också det så här, en förpackning, 300 kronor, även fast det är mycket i den. Jag kan inte bestämma mig, först ska jag kolla nu, här kanske jag hittar något kul. De springer själva och jag springer själv. Jag tänker typ, alltså vi är verkligen på, alltså vi har snart slut på precis allt där hemma. De här köpte jag här en gång, de rekommenderar jag inte. Oj, B, 2 kilo. Sjukaste jag sett i mitt liv. Hur går det för er då? Det är 3 stycken för 50 spänn. Jättebra hemma att frysa in. Vi grillar ju väldigt mycket nu för tiden. Det här är så jävla värt det. Nu kommer jag ösa. Komsi, komsi. 1, 2, 3 och 4. Jag slår ett slag för dem. Och 39 spänn. Jag kommer att testa lite boba här. Det blir en sån. Alex blir nog jätteglad om jag kommer hem med en god kanelbulle till Alex. Emily säger att de här är goda. De var jättestor. 60 spänn, alltså det var ändå ett kap. Nu fick du mig köpa något jag inte skulle ha. Alltså jag vill egentligen, alltså fattar man att du flyttar till hus och det är som en sån här pantry. Då kan man ju köpa sån här stora. Och det liksom är värt det. Och lassa upp. Men alltså så här är en lägenhet, det är inte jättevärt det. Jävlar vilken pastaförpackning.
Mm. Just then. Så stark. Åh, helvete. Nej men gud, jag är jättestark. Oj oj oj. Nej men gud, det brinner. Emily. Oh. Nej men jag måste ha någonting annat i min mun och det är nu. Nu är vi snackshyllan. Det finns ett snack som jag vill köpa. Men jag vet inte vart de, om de har kvar dem. De här tittade jag på förra gången. Så de ska vi testa den här gången. Emily, ost och karamell popcorn. Men fan blandar ost med karamell. Det är den lilla popcornpåsen. Alltså. What the fuck? Är de? Ja, för det är sweet and salty. Är någon som vill testa? Jag vet inte vad jag tycker. Det var jäkligt. Alltså hörni, jag tror bara att det är typ utplockat. Ni har såna här också. Men vi har såna där. En flagg. Nu är det ju bara de som är ute efter någonting. Så nu, oj. Tänk att ha den här. Vågar jag sitta i den här? Skoj, det här skojar man inte bort. Jo, det lade. Jag tror inte ni förstår hur skönt det här var. Jag skulle kunna köpa den här ställen i vardagsrummet bara för det var så skönt. Oj, det är helt rosa. Hejå. Jag var så alltså 2 sekunder från att börja gråta. Jag kom på att det är midsommar. Jag ska inte fira midsommar med mamma i år. Och jag måste ha hennes gubbröra. Så jag ringde henne och frågade om hon kunde göra den till mig. Och hade hon sagt nej så hade jag börjat grina. Det var verkligen på den nivån. Så nu ska jag hitta det jag behöver. För antingen ska jag laga den själv. Eller så kunde mamma ställa upp och hjälpa mig med det. Jag ska bara handla allt som behövs. Sista butiken blir då Ica Kvantum. Vi har nu bestämt oss för att ta korv med bröd. Kolla vad mysigt. Midsommar med jordgubbar och grejer. Tack så jättemycket! Är det sant? Vad kul! Det är också den längsta korven jag sett i mitt liv. Kul! Och du ser där videorna sådär. Det är ingen vagn. Fun fact. Korvbröd är inte bästa vänner. Den går ut den 25/6. Det är några dagar efter midsommar. När är det midsommar då? 24. Nu har jag liksom tappat bort dem. Jag har liksom bara hämtat potatis så de har ju sprungit någon helt annanstans. Nej, men jag är så nöjd. Den här såsen, alltså den är rödvinssåsen, det är den absolut bästa som finns. Skit svår att hitta i närheten av mig, så nu när vi väl är aning, jag köper 2. Nu! Nu får vi hos Emily, men jag får inte visa vart vi är. Mamma ringde precis och frågade, kan du flytta på din stjärt? Mamma ringde precis och frågade Emily vart den där gardinen är. Man bara, den är klippt i 2 bitar. Nu jävlar, ska allt det där in där. Alltså, hur ska det gå? Bubbelchoklad. Det är ju en favorit. Men jag brukar ofta köpa Marabou. Men nu hittar jag den här billigt som fan. Så nu ska vi se vad vi tycker om den. Vill du smaka? It's my house and... Ja. Hallå, det är några dagar senare, jag glömde att avsluta, jag kom hem och så vet jag inte vad som hände. Däremot så tänkte jag visa er, hur jag vill att jag bara börjar, visa er det jag handlade. Jag köpte den här strandväskan, den rymmer jättemycket, den ska jag packa nu till, nu när vi åker, för midsommar. Den här kjolen, som man också kan ha som en klänning, typ klänning, också även i svart. Och sen så köpte jag den här sedanklänningen. Pissning. Men sen var jag och Alex på en liten runda idag. Alltså nu har ju sommarrean börjat. Och det är den bästa rean. Finns ingen bättre rean än sommarrean. Jättebilligt och toppen. 90 kronor för den här bikinitoppen. Jag har inte ens testat den, men jag har den sen innan. Ja. Får jag det? Ja. Helt taggad, gullig. Den här klänningen som jag tänker, jag fick en resa av Alex, så den tänkte jag att den här ska jag på mig då. Den här betalade jag, det här var dock full pris, så 250 kronor. Sen så tror jag att det här, springer runt och tror också, är årets midsommarklänning. Hade väl haft den en storlek mindre, men den kostade 150 spänn och det var den sista. Och det är allt det här i H&M då. Jag köpte den här för 100 kronor, långklänning, verkligen utmanar mig själv. Alltid sagt att rosa och rött inte går ihop, men här står jag med en sån klänning, toppen. Sen så hittade jag 2 toppar, 10 kronor styck. Den och även den i grönt. Eller så ska jag ha det här på midsommar. Den här köpte jag på Lindex, 250 kronor. Det är en sedenkjol. Men jag tänkte att jag kan bära upp med den här toppen för 100 kronor på H&M. Och sen utöver det så köpte jag pynt. Jag vill ha, jag behöver gula ballonger. Det behöver jag köpa, det måste jag skriva upp. Det var det jag köpte.
Vill du visa vad du har köpt det? Ja, det vill jag. Oj, kaoset här inne just nu. Jag håller på och packar och allting. Jag har köpt små gummisnoddar. Toppen, 30 kronor. Som man kan knyta i ifall man vill ha sina t-shirts lite högre. Jaha, jag trodde du köpte dem till håret. Jaha, nej, för man gör layers. Men han hittade jag också på rean. Alltså det var sjuk jävla rea. Alltså jag brukar aldrig hitta saker. Jag hittade de här i jeansen. Alltså skitsnygga, raka, stor, alltså liksom pösiga. 200 spänn. Och sen hittade jag de här skitsnygga, typ så här lite tjockare kostymbyxor. Mm. 170 kronor. Sen hittade jag de här kostymbyxorna. Också lite så här beige style. Då är det liknande fast det svarta. Exakt. Och de här kostade 90 kronor. Det är ju galet. Alltså, och sen då hittade jag lite gulliga saker till mina syskonbarn. Och då hittade jag också på rean. Till Olli och Louisa. Ja, nu kommer de gulliga. Till Olivia och Louisa. Ja, den här är till Olivia. 3-4 år. Alltså supergullig. Jag gillar att berätta vilken smycken. Båda är likadana. Båda är likadana. Och den här är till Louisa då. Och då tänkte jag att då kan de matcha varandra. Det är jättegulligt. De är bästa vänner. Alltså supergulligt. Och det är extra gulligt eftersom mina två stora syskon är enäggstvillingar. Sen köpte jag till Lukas hundben med ankkött. Och sen köpte jag en knästödsgrej för mamma gjort illa. Ja. Kör vi här inne. En presentpåse. Ja, jag köpte en hårfärg. Jag köpte ett Fia med knuff uppfallbart. Jättebra när man ska ut ibland. Ändå vi älskar Fia med knuff. Nej, det här är inte Fia med knuff. Jo, det är det visst. Det är Fia med knuff. Ja, va. En deo. Två såna här drinkmixar. Toppen. Köpta på normal. De kostar typ 20 kronor styck eller någonting. Eller? Hej Joa. Toppen, det var allt för den här videon. Älskar er. Puss.